Du har sett på kortfilmen Ljus, kamera, hem. Både den gamla och den nya versionen. Och detta var ett skolprojekt som jag gjorde för 10 år sedan. Och jag hoppas att ni tyckte om det. Även den nya versionen som jag gjorde nyligen. Och det var ju huvudrätten. Det ni tittar på just nu är nämligen efterrätten. Där jag kommer nämligen att berätta till er hur detta blev till. Och så kommer jag också berätta om den här nya versionen som jag gjorde. Under gymnasiet så gick jag i en klass inriktat till media. Och i den klassen får man ju faktiskt lära sig hur man gör en skoltidning, hur man faktiskt fotograferar och även testa och redigera på Photoshop. Och under de året så har jag lärt mig mycket om det här med media, och jag har också lärt mig några nya saker som hur man färgkorrigerar bilder. Och så fick jag också veta när vi hade sån här rörlig bildlektion är att om man ska välja vilken videoformat man ska exportera om man vill få det bästa kvalitet men mindre storlek, så ska man ställa in det på H264. Och i det klassen så brukar man göra en grej när man gick i sista året. Och det är att man får göra ett slutprojekt av det som man har ju lärt sig när man gick i mediaklassen i gymnasiet. Och många har gjort ju som tidningar, några gjorde ju som diktböcker, vissa gjorde ju som bildböcker. Och så förstås så är det några som har gjort kortfilmer, och jag var ju en av dem som gjorde det. Och det här har jag faktiskt vetat om den här slutprojekten, så år innan sista årkursen så hade jag ju suttit och skrivit manus till detta kortfilm, så att jag kan vara nämligen beredd att påbörja göra det. Och nu när vi kommer till den här terminen där jag går sista året i gymnasiet, så börjar jag med att göra ett bildmanus. Och den bildmanuset, det gjorde jag i PowerPoint. För jag vet att de har ju papperna som man kunde som rita fram bilder. Men jag valde just PowerPoint för att jag vill inte slösa bort jättemycket papper på det. Och du kan alltså göra flera bilder så att det aldrig tar slut. Och sen efter det så gjorde jag ett uppdrag att göra en casting för att hitta de här skådespelare. Så då hade jag satt upp ett papper på varje klassrum, och då kommer ju några som ville ju spela i detta kortfilm. Och det är där jag hittar de 2 stycken, Elias och Rasmus, som jag vet att känner till dem i samma klass och även från den andra klassen. Så jag förstod nog att de är ju riktigt bra på att spela i detta. Och nu börjar nämligen filmningen. Den första scenen som jag filmade, som jag minns att jag gjorde det i slutet av året, och det var ju den scenen där Elias kom på en idé och började skriva manuset. Och det var den första scenen som vi filmade. För sen, månad efter, så när vi kommer in till det nya året, så började jag filma av scenen. Och där var det lite tajt att försöka hitta någon bra tid att filma med skådespelare. För det handlar ju också om att vi går ju i en skola. Och då måste vi försöka hitta en bra tid att försöka faktiskt komma ifrån lektionerna för att filma de här scenerna. Så när de inte var aktiva så försöker jag ju filma såna här små bilder. Som till exempel en gång var jag nere i källare och filmade såna här slitna väggar och rör på taket och ja, självaste massor av skräphögar som de har ju lämnat. Och så var vi ju en gång ute vid vattnet tillsammans med en kompis och filmade också lite grann där han även också hjälpte till att
hålla den här pappersbåten och kasta stenen på vattnet så det ser ut som att de skjuter kanonen på det. Och under tiden så klipper jag in de här scenerna samtidigt när jag ska planera in min nästa filmningen. Så vi filmade en gång när de träffades i hallen och så visade han upp manuset. Sen så filmade vi en gång med Elias och flickorna ute där han får veta om den här videon som visas på nätet. Sen filmade vi en scen där Elias jagar Rasmus med hammare som han skulle slå med efter han har fått veta om vad han har gjort. Och vi filmade ju det först och sen efteråt så filmade vi in i toaletten. Och då minns jag att Elias kunde inte vara med i de sista filmningen för då hade han lektion. Så då hade jag ju filmat med Rasmus först och sen dagen efter så drog jag ifrån Elias från lektionen för att filma den scenen där han också är inne på toaletten. Och så kommer vi till den scenen där de filmar varandra om det här med piraterna och det minns jag ju mycket väl att detta var ju nämligen det sista som vi filmade innan allting var ju nämligen över och då kunde vi nämligen pusta ut efteråt av all arbete som vi har hållit på. Det bästa som jag har gjort det var ju efter när jag har filmat så har jag suttit och klippt ihop alla scener och jag fick ju faktiskt mest fria händer och välja ut vilka bilder som var ju bäst att lägga till. Och när det kommer till den här action så valde jag till också så här bilderna vad som är ju bäst för att få den där känslan. Och även också göra effekterna som när han skjuter med pistolen så kommer det ut en kula ute. Och där vi kommer till specialeffekter som när jag gjorde den här blodfläcken som splattar på väggen så minns jag att jag hade som hittat ett recept där man ska som blanda ihop med en sån här glukossirap samtidigt med ketchup så det ser ut som ett människoblod. Och så hade jag ju som lagt kamera på ett vitt papper på golvet och så tog jag självaste den här blodet och slängde ner den på pappret. Så tog jag med den bilden och la till det på väggen så såg det ut som att det kom just på väggen. Och en annan bäst sak som jag kommer aldrig att glömma bort och det är ju nämligen när jag skulle göra ljudet. För min lärare känner till en känd Guldbaggeprisade ljudmixare Patrik Strömdahl. Så då hade jag ju varit en gång hemma hos honom på hans ljudstudio och gjorde de här ljudeffekterna. Och så har han också samtidigt mixrat ljudet på filmen. Och jag har ju lärt mig från honom av allt med det här med ljudet att det är ju så känsligt att vad som än syns så måste det höras. Så jag tog med av det som jag har lärt mig och gjorde av det med de andra projekterna. Och det bästa av allt att jag var hemma hos honom och han gjorde ju alltihop med ljudmixningen och ljudeffekterna. Skolan betalade. Så det är jag glad över att de gjorde det. Så jag kan alltså nämligen säga att detta var ju nämligen ett bra upplevelse att skapa detta kortfilm med skådespelare och få också andra stöd för att hjälpa till att göra detta. Så detta är ju en skillnad mellan det och den andra där jag sitter och gör egna själv. Och nu så har det gått 10 år sedan jag gjorde den här kortfilmen. Och vid den här lägen jag tänkte på att jag skulle göra ett remaster. Och tanken var just det är att jag skulle kanske göra det bättre. Det kan vara någonting som jag var inte nöjd med när jag
klippte. Och det var några saker som saknades som jag la till. Och jag har alla de här materialerna som jag gjorde i skolan. Så det var ju bra att bara klippa in de här scenerna och förbättra det som jag ville ha. Så när jag gjorde den här projekten var ju under terminen och därför var det väldigt mycket rush över det, att försöka hinna och filma detta och sen klippa in och försöka göra det saker som man inte hinner. Men nu så har jag väldigt mycket tid att spendera att fixa det jag vill ha. Så i början så gjorde jag så att jag klippte in de här scenerna likadan som originalet. Så jag tog med den här filmen som jag gjorde och la den åt sidan så att jag kan nämligen syka in de här klipperna samtidigt som originalet. Och någon gång så kommer jag fram några materialerna som inte kom med i filmen som jag tyckte faktiskt att ja, men det där såg ju faktiskt bättre ut än vad originalet var. Så då hade jag ju som ersatt de här klipperna och det såg ju faktiskt bättre ut. Annars så är det ju likadant som originalet, att jag klipper in steg för steg. Låt oss ta några delar som jag har gjort. På ett klipp när vi ser Elias ger en örfil på Rasmus. I originalet när Elias släpper på Rasmus så ser man ju att handen slår ifrån ansikten. Och det är för att det inte ska göra ont när vi filmar. Så jag har nämligen datagjort detta genom att jag har tagit Elias hand som en freeze frame och så har jag flyttat den närmare på Rasmus face. Och det var ju nämligen svåraste att göra eftersom att när Elias slår på honom så blir ju bilden suddig. Så det var ju väldigt tufft att försöka maska självaste handen och försöka flytta fram till Rasmus face. Och jag försökte det bästa jag kan och det såg ju väldigt bra ut och det såg ut som att han slog på honom. Men du lever! Och nästa så har vi ju då när Elias skriver manus. Och där har jag gjort så att när man ser den här pappershögen så har den nu en skugga på bordet. Och så har jag en liten grej som jag la ju till i det. Och det är att i originalet när han skrynklar på pappret så gjorde han en liten blick mot kamera. Titta inte mot kamera. Hela världen tittar inte på kamera. Så vad jag gjorde så är att jag maskade på hans öga och la till det som kommer ju som efteråt. Och då ser man ju att han tittar inte mot kamera. Och så kommer vi till scenen där de är vid vattnet och filmar. Och det är ju ingen snack om saker med detta. Förutom att jag har lagt till en ny layout ur kameran. Och så la jag till en pipljud. Och börja! Men under tiden när jag har hållit på och klipper in de här scenerna så märkte jag då en sak att det som jag hade på originalet är ju nämligen borta. Och det är ju de här fläckarna som störde mig. Och jag tror jag vet ju att det kan ju bero på att när jag gick i skola och klippte de här scenerna så klippte jag det i sekvenser. Och det är ju för att efter jag har filmat vissa av scenerna så tar jag med det och så gör jag det som sekvenser, som scener kan vi säga, som gruppering. Så att jag kan alltså slänga in direkt när det är klar. Och de här fläckarna kommer ju på den scenen och även de här scenerna där han träffar de här tjejerna. Och nu när jag klippte in de här steg för steg så är ju fläckarna borta och då ser ju scenerna helt rena. Hej då. Titta inte mot kamera. Och nu kommer vi till toalettscenen och det här är ju då anledning varför jag gjorde ett remaster. För när jag var hos Patrik i hans ljudstudio så var jag ju med halva av arbetet för att sen efteråt så tog ju tiden slut för mig och jag var tvungen att åka hem. Så han gjorde ju klart resten av ljudet, men han missade en viktigaste på detta scen och det var ju förstås kissljudet. Rasmus,
Elias! Hur mår du? Jo, jag mår bra. Ja, bra. För är det inte därför Rasmus var på toa från början? Men vad gjorde han då där inne? Står han där och ber och tror att själva toaletten är en bikt? Så jag fixade det här kissljudet. Och det var ju nämligen busenkelt. För allt vad jag gjorde är att jag tog min telefon, gick in på toaletten och sen så spelade jag in samtidigt när jag hällde vatten ner från toan. Så när jag klippte in den här kissljudet på scenen så kunde jag inte sluta skratta på just den delen när han reagerade från Elias när han sa att han har en present till honom och han plötsligt slutade kissa. Alltså jag kan inte sluta skratta över det. Du, jag har present till dig. En present? Och nu till fighting-scenen nere i källaren. Och om man tittar på originalet så ser man ju på deras ansikten när de håller på och slåss att de skrattar med varandra. För det är ju nämligen så att det är ju svårt att hålla sig för skrattet när man gör detta scenen. Men då är det så där man funderar på hur löser man detta? Med att när de håller på att slåss mot varandra men att man ska försöka undvika att de skrattar. Och då tänkte jag ju på en sak när jag har kollat på några av filmerna som har de här fight-scenerna, att vissa av dem har ju de här blinkningar. Och det gjorde ju så att de här blinkningarna fick ju mer fokus på när de slåss än vad man får fokusen på något annat. Så då hade jag gjort så när jag satt och klippte att jag gjorde ju de här blinkningar. Och då såg man ju sen direkt att det blev ju mer fokus på när de slåss än på att man ser på deras ansikte att de skrattar. Sen så har jag gjort om effekten när Elias skjuter. Och i originalet när jag gjorde den här pistolkulan så gjorde jag det i modellera. Så när jag skulle kolla efter så fanns det ju en gul. Så jag tog ju en grön och gjorde en rund kula. Och så hade jag som photoshoppat och gjort det gult och placerat en vit streck så det ser ut som att det glänser. Och det märker man ju ingenting när det skjuts för den åker ju snabbt. Så jag har ju faktiskt gjort om det och gjort det så att det ser riktig-ish. Alltså att det inte är helt riktig. Och vad jag gjorde är att jag gjorde ju den kula i 3D. Så jag tog ett referens av en pistolkula och så har jag suttit i Blender och har gjort ett 3D-modell av självaste pistolkulan. Och jag skulle kunna ha gjort det bättre, att det ser ju riktigt ut, men som sagt, det åker ju så snabbt så man märker ju ingenting. Så det blev som det blev. Och så kommer vi till den scenen där vi ser vaktmästaren bli skjuten. Och då vill jag ju som testa att lägga till en liten sak på den klippen där vi ser en blod rinna från honom. Vad jag gjorde, och förstås min mamma var ju med på detta, så gjorde vi ett busenkelt effekt. Så hon gjorde självaste blodet med hjälp av de här matingredienserna som vi hade. Och jag hade som placerat kamera på ett vinklad bord. Och där gjorde vi så att när vi filmade så hällde vi försiktigt på ett vitt papper så det fick rinna lite. Och sen så klippte jag in den på scenen som jag samtidigt håll på och försöker lösa till med att lägga till någon sån här filter och försöka lägga till en lager så att man kan se att det är ett blod. Så ser man ju på direkt att blodet rinner från vaktmästaren. Och det är vad jag gjorde i remasterversionen av Ljus, kamera, hämnd.
Och hur var det faktiskt att göra detta? Jag tyckte faktiskt att det blev ju bättre än vad jag gjorde när jag gick i gymnasiet. För att när jag gjorde det så hade jag ett helt år på mig för att göra detta kortfilm. Och nu, efter bara några år, så hade man ju mer tid att spendera för att göra det bättre och fixa till det som saknades. Men jag vill inte att det ska vara en ersättning av originalet. Jag vill inte vara som George Lucas med de här Star Wars-filmer. Att man tar det som är redan gjort och gör om den och sen gör den till en slutgiltig version och kastar bort originalet. Nej, utan jag tycker faktiskt att originalet visar hur mycket jag har gjort när jag gick i skolan. Och att den nya remaster som jag gjorde är ju hur det skulle ha sett ut när man har haft så mycket tid och att det blev ju bättre. Så jag är nöjd med det och jag hoppas att skådespelare som är med i detta kortfilm tycker också det när de får se den nya versionen. Så det var det jag ville bara säga. Tack för mig.